Hej, välkomna till en video på min kanal. Idag så kör vi inte Minecraft eller Fortnite. Utan idag ska vi faktiskt ta och kolla in en gammal video. Den är typ 50 år gammal. Oj, här är det från min webcam. Ser ni min webcam? Vad ska ni göra? Ja, men det här är i alla fall... Vänta, ser man min webcam? Nej, i alla fall, jag hoppas att ni ser min webcam, för det är inte jag som heter på den här. Men det här är det andra avsnittet av Minecraft Online på, eller det heter bara Minecraft Online. Det är Minecraft på GT. Och i alla fall, jag tror inte det första avsnittet, för där filmade jag med min iPad. Alltså, rakt på TVn. Det var innan jag hade det här, innan jag visste att man kunde filma på TVn. Så vi testar igång. Och vi tar början. För det första, är det bara jag som tänker att Filip har sagt halleluja i alla avsnitt fram till avsnitt 20? Är det bara jag som märkte det? Eller är det fel? Mm. Ja, jag har rätt. Jag märker. Ni ser det där huset. Ni ser det där trähuset. Det är en liten farm. En gammal farm. En morsfarm. Det där var Alvars bil som blev lite misslyckad. Där är Alvars hus som vi helt borttagit idag. Där är mitt gamla hus. Och ni ser den där betefarmen som står mellan klejhuset och mitt stenhus. Det var också en farm som Alvar hade. Men jag fick riva den och jag rev över mitt hus då. För jag byggde ju det tegelhuset som står där. Och tänk på att den här, just det här. Det här måste jag bara säga. Jag älskar att hålla på och så står det 18 augusti. Nu är det 19 januari. Över 5 månader sen. Nej, över 4 månader sen. Muren slutade där. Nu går det ju typ 100 block bort. Farmerna står kvar. Den där farmen är kvar ändå. Den står där. Den där huset är mitt. Wow. Muren går ju nu där och liksom så går den railen där vid svampionen. Och här är ju älskade. Mellan på faden. Och nu har Filip upp med sådana smycken. Två kompisar faktiskt. Här har Alvar påbörjat sin första stad. Han har haft två städer. Den har hon nu och den här som påbörjar nu. Den, alltså i videon. Men den här staden är nu en bit av min stad. För jag köpte den här staden. Men varken Filip eller Alvar var i den. Nu låg helt övergiven. Så jag frågade dem om jag fick bygga in den. De sa ja. Så nu har jag den här biten också. En flod är halva stället.
det där, jag älskar sånt där alltså. Varför slår jag ut den? Just det, det var ju den här tiden som vi var överallt i nedre. Just det. Just det, man, jag hade inte ens mitt bryggeri än. Just det, man. Det var det här avsnittet jag började bygga på bryggeriet. Fast sen såg jag lite till det, så nu är det här matet ut. Jag tycker det är lite roligt, men varför? Vackert? Norska jävel. Det var när jag fick det här med inspelningsprogrammet som jag använder nu. Jag använder två inspelningsprogram. Det här. Med Castomatic och även OBS. OBS går inte, jag kan inte ladda upp 4. Jag tror jag kan ladda upp även det. Jag kan kolla det senare. Ja. Jag fick det för 5 månader. Åh, helvete. Nej, det är det. Alltså, förlåt att jag dissar till min lärde svenska. Det här var när servern var på full survival. Nu har vi, ja, vi har fortfarande full survival. Men nu har vi att vi eld inte sprider sig, kritiskt inte spränger någonting och vi har på med inventory. Det är det enda. Det är faktiskt förbättring. Och vi hade ju inte behållit inventory på nu då. Så det som hände var, vi gjorde så att vi åkte inte in i nedre igen. Så vi tog, sparade typ alkemi innan vi gick in i nedre. Sen, om vi dog, så sparade vi ut. Nej, då avslutade vi ut och sparade vi tillbaks in igen och gjorde samma grej. Så att köra, vi säger, 1 minut av video som vi förut var. Tog kanske 5 minuter när vi hade den tekniken. Exakt. Jag sparade alltid. Det är jag nu, jag dissar för mig själv. Helvete, jag vill fast nummer. Nej, det är det.
skrivbordet. Jag måste bara se så att vi fortfarande spelar in. Jag tror att det är oerhört. Han öppnade den affären bara för att jag ska köpa. Varför är det ingen ägaren? Seriöst, Erik. Varför gör han det? Det är som Slimes fast i Nether. Det är jävligt. Jag ska bara säga, Philips Rich Time, alltså när man börjar bli superrik, började med det. Okej, det där lät misstolkat. Ah. Ja. Det som stressas nu är det som får mig att göra. Jag måste sänka spelet.